Hur bra kan man ha det? Det är lördag, det är hockey och vet ni vad? Idag är det lösgodisets dag. Välkomna till Vida Arena, det här är Växjö-Timrå. Växjö väldigt kvicka hem när Timrå bryter. Skottläge, Per Svensson i mål! Timrå gör mål från blå. Per Svensson, mycket trafik framför Larmi. Och en ypperlig start. Här är Brian Cooper. Passar in bra. Jätteläge! 1-1! Robert Rosén! Den perfekta starten för Växjö är ett faktum. Hollander vinner den teckningen för Hollander. Och så studsar pucken innan han får grepp om den. Så trampar han på och kommer långt. Det gör han väldigt bra, Hollander. Och det är ju faktiskt inte långt borta. Nu kommer Malmö, eller kommer Växjö på nytt. Sylvegård lämnar för Stjernborg. Får tillbaka den, skjuter direkt. Och det var smart. Det var en stor räddning av Jakob Johansson. Som inte visste riktigt vad han hade den. Ett flygande anfall, och det är... Brian Cooper kommer ut med pucken. Framför kassen är Kossila ganska länge omarkerad. Kossila! 2-1 Växjö! Där sitter upp i nättaket. Gabriel Karlsson målskytt. Förarbetet storartat, formidabel passning, Kossila! Och Mieho, fortsatt är det den enheten som gång på gång befinner sig i Växjö-zon. Hartman gör väldigt fint jobb. Och så styrningsförsök och här Mieho i mål! Vad kylig han är! Och att det är den enheten som kvitterar, det känns ju ändå logiskt. För de kämpar, sliter, brottar sig in för målchanser. Noah Östlund, nu är det tur! Och han räddar den! Jakob Johansson var ute på utflykt, rädda första skottet, hinner tillbaks. Per Svensson, glidtackling, ovanlig. Här kommer läge däremot! Modern större, jättestor, går att få bättre läge. Hartman, här kommer 2-1 mot etta. Hartman vid bort. Larmi har den, Mieho sköt. Ja, nu har Timrå en bra period här. Här kommer Emil Pettersson på nytt. Den passningen med huvudet! Titta på den simmande Larmi! Stark räddning! När Timrå spelar sig fram till detta ypperliga läge. Och var väldigt glad att skottet gick utanför. Robert Rosén. Här borta läge! Rosén! Och Jakob Johansson! Och så ligger det en spelare som täcker pucken. Och då var det väldigt nära att Växjö i en motattack gör 3-2-målet. Likfält. Kossila! Och Jakob Johansson. Oj, så nära. Ja, han är sylvass. Kossila. Ågren. Bra vändning. Och så framspelningen. Jakob Johansson ligger 2 gånger. Vilken målvakt det är. Han är så vass. Kontrollerad. Och oerhört vältajmad i alla sina rörelser. Hansel, Eronen kommer närmare, han laddar, pang, boom, swish, har ni sett? Timrå vinner, gör det för första gången sedan 2013, åker till Småland, på torsdagen vann man mot Oskarshamn.